Bingolotto presenteras av Volvo personbilar. Fritidsresor, dagarna du minns. Mio, möbler och heminredning. Och audio video, hemelektronik med personlig service. Mina damer och herrar, välkomna till månadsfinal med jackpot i Bingolotto. Ikväll är det laddat med extra många kontantvinster och en extra trevlig programledare. Den alltid lika bedårande Lotta Engberg! Riktigt varmt välkomna till Göteborg och till studion. Här är jag hamnat mitt bland vår heliga publik. Hej på er! Hej! Mår ni bra? Ja! Ni ser väldigt glada ut idag måste jag säga. Här finns det en som ser väldigt glad. Virpi, välkommen! Tack! Berätta, förra veckan så pratade vi i telefon. Ja, det gjorde vi. Och du vann? 50 000. Mycket pengar. Det är mycket pengar. Vad ska du göra? Kanske en resa. Ja. Vad roligt, vi hoppas du får en riktigt trevlig semester. Kul att få träffa dig. Ja. Jackpotkväll, ja, är det. Och det innebär kontanter i alla våra tre bingospel. Men sen har vi ju mera kontanter. Vi har våra kontantbonusutlottningar. Vi har kontantbanditen. Vi har kontanttolvan. Och så har vi ju jackpothjulet. Där ska vi snurra och i treans bingo. Det kan alltså bli 500 000 kronor som ni kan vinna. Det blir grejer det. Och så har vi musik i studion och det är premiär för Alexander Bards nya grupp Gravitonas. Och sen ska ni få njuta av härlig musik tillsammans med en härlig sångerska, nämligen Louise Gattman. Ja hörni, vi har en hel kväll framför oss och den startar nu. Sådär ja, men det första vi ska göra är att ta in kvällens huvudgäst. Jag har nämnt honom redan. Men han heter egentligen Magnus Bard. Så flyttade han till Stockholm och så visade det sig att hans granne hette exakt likadant. Magnus Bard. Och det här blev ju ett förfärligt fipplande med posten fram och tillbaka. Så han bestämde sig helt sonika för att byta namn. Och så blev han Alexander med hela svenska folket. Han är en rött munhårig provokatör i kortbyxor. Lägg till författare, filosof och framgångsrik travhästuppfödare. Jo. Han är också en mästare på att skriva dansanta megahittar. Men mest känd är han nog som genialisk general i grupper som Army of Lovers, BVO och nu senast Gravitonas. Ge nu en varm och vild applåd för Alexander Bard! Välkommen. Tack ska du ha. Jag har lyckats smita från alla såna här har du ditt liv förut. Ja. Ja. Men när det var Lotta Engberg, då åkte jag dit. Alltså, var det så på riktigt? Ja. Du är inte rädd för mig? Nej, det en gång var det något sånt där program de gjorde som de hade planerat allt i detalj och allting. Och så två dagar innan lyckades jag få reda på det. Och då ringde jag upp redaktionen och sa, jag kommer aldrig sätta mig bi, jag kommer aldrig dit. Jag vägrar. Då fick de lägga ner och ställa in hela programmet. Ja, men du, jag kan fatta detta, för nu har jag läst på om dig. Liksom. Du är så fräck, du är så mycket, du är så många saker. Precis som du, Lotta. Nej, ja. Men du är mycket mer, tycker jag. Så hur brukar du titulera dig? Ja, det är alltid andra som titulerar den. Jag är artist, författare och vad är jag mer? Ja. Mm. Jag är massa andra saker. Är det lätt att lära känna dig? Det hoppas jag att det inte är faktiskt. Du vill vara lite hemlig. Nej, jag är väldigt hård med mitt privatliv. Det har jag aldrig någonsin. Jag brukar säga att jag har aldrig någonsin släppt in en tv-kamera i mitt kylskåp. Och jag skulle aldrig göra sån här reality-tv där man fick följa mig i vardagen. Vad hittar man i ditt kylskåp? Då blir det, det är bra, Lotta. Det är bra. Lax. Lax. Nu vet vi lite. Jag känner det. Ett sätt att lära känna det, så tänkte jag att om jag får ställa lite... Jag har kallat dem, vad får dig att-frågor? Okej. Okay. Alltså saker som får dig att... Sådär. Mm. Är du med på det? Okej. Okay. Mm. Första är så här, den är väldigt enkel. Vad får dig att skratta? Riktigt svart humor.
Svart humor. Sådana där skämt som man inte ska få skratta åt och som man inte ska få säga, då blir jag riktigt glad. Är det sådär att det jag gillar när man går över gränser. Är det för att du inte får skratta egentligen? Jag har alltid gillat att gå över gränser. Ja, ja. Jag tycker om människor som vågar gå över gränser. Mm. Jag gillar det. Och jag skrattar åt det. Mm. Det är det jag försöker fly från hela mitt liv. En av mina idoler när det gäller one-liners är en engelsman som bor i New York som heter Quentin Crisp. Och han sa en gång på frågan om han brukade städa, sa han att nej, det är bara att låta bli att städa i 3 år, sen ser man ingen skillnad längre. Och jag tycker det var ett väldigt intelligent svar. Fast så du vet det, så säger du det till en person som brukar kamma sina mattfransar. Ja, nej men det är inte så skitigt hemma, för då kan man kanske inte jobba och hålla på. Men nej, städning är inte, det är nog min svagaste punkt. Vad får du att somna då? Jag kan dricka en kopp kaffe 11:00 och sova 12:00. Jag är en väldigt lugn, trygg människa på det sättet att jag kan sova var som helst, när som helst, aldrig svårt att sova. Mm. Aldrig haft. Vad får dig att starta ett parti? Det var en intressant fråga. Jag håller på med det nu. Vi har startat ett projekt i höstas som heter Liberaldemokraterna. Om man googlar liberaldemokraterna.com så dyker upp massor med grejer på nätet. Mm. För det är där allting händer än så länge. Men vad får dig att starta? Varför? Jag betraktar mig som politisk aktivist. Jag tror alltid att jag har varit politisk. Jag tror även mina musikprojekt har alltid varit väldigt politiska. Och det finns i grunden, finns det när stora och rika människor trampar på små fattiga människor, blir jag jävligt arg. Mm. Det gör mig förbannad. Och jag tror att de flesta problem i världen går att lösa om folk lyssnar mer på varandra. Det låter väldigt enkelt, men jag tror faktiskt att det är så enkelt. Mm. Och jag följer till exempel det som händer i Egypten nu med stor spänning. Så fort jag får chansen sitter jag vid TV och tittar, och jag är med på grejer på internet för att hjälpa oppositionen i Egypten, det lilla jag kan. Liksom. Men alltid det där när människor reser sig upp mot korrumperade, mäktiga människor. Men jag tycker att även vi i Sverige har ett problem. I Sverige då har vi en politikerklass som inte lyssnar på folk. Och det spelar ingen roll vilka signaler folk skickar till dem, de tar bara inte in det. Och det här har gjort mig väldigt arg. Och därför är jag med och startar nya partier. Vi är redan 600 medlemmar. Håll med om det, vi som sitter här i publiken och ser dem. Att han kan ju syssla med politik, för han är ju väldigt bra på att prata hur länge som helst. Eller hur? Så när man ställer en kort fråga och så får man det. Du har ämnet i dig. Ja, men det är så bra nu för tiden, för det räcker att säga ett ord i tv, så går folk till Google och googlar. Och om de är intresserade kan de följa upp det. Det är väldigt bra, tycker jag. Jag älskar internet. Liberaldemokraterna. Liberaldemokraterna. Ja, visst. Du, vi ska prata mer under hela kvällen. Du är ju vår huvudgäst. Det är jättekul att du är här. Mycket, mycket kul. Men nu ska vi spela bingo. Och det har du gjort förut. Nej, faktiskt. Har du inte det? Nej, jag kom på det idag. Alltså, jag har hoppat bungyhopp och rest världen runt och allting. Men jag har aldrig spelat bingo. Så nu är det för mig är det en sån här box till att ticka innan man ska dö. Liksom. Så att, nu bingo var den där kvar, så nu kan jag dö. Jag ska spela bingo med fullt hjärta, kan jag säga det. Men om jag inte vet hur man gör så var det inte mer. Alexander, vi älskar när vi tar mödomen av vissa personer. Kan säga. Bingo ska vi göra idag. Och vi ska börja med att kolla in våra högvinster här i Ettans bingo. I ettans bingo väntar små och stora belopp, till exempel 20 000 kronor och 30 000 kronor. Och för de riktigt stora beloppen, se till att pricka in finalspelsraden och få chans på 3 miljoner kronor. Mycket pengar kan det bli när vi spelar ettans bingo, och vet ni vad, det gör vi på en gång. Lycka till nu då, Alexander. Det är en vågrätt rad du ska ha, så vet du det. Ja, alla siffror är med någonstans. Jag gäller hänga med här. Niklas 41 börjar med. 4-1. Alla siffror är med. Här kommer Ivar 20. 2-0. Är du sådär så att du kan spela bingo samtidigt och lyssna samtidigt? Ja, det är inga problem. Hör du vad det är vi spelar? Bertil 1 kommer här. Enkel etta. Ja, det här känner jag igen. Det är allt som jag känner. Mm. Som du har varit med och skrivit? Ja, sent 80-tal. Tone Norum och Tommy Nilsson. Jajamän. Olof 63. 6-3. Den är för övrigt med en ny musikal som hade premiär i veckan också. Ja, vad heter den? Leva livet heter just den. Ja. Massa tjejer som är med. Olof 73. 7-3. 1987 spelar de in den. Den låg 35 veckor på Svenskt. Ser. Ja. Här har vi Gustav 51. 5-1.
Gustav 58. 5-8. Ni är tre stycken som brukar skriva ihop, eller hur? Då var det Tim Norell, Ola Håkansson och jag som skrev. Och vi ska göra comeback i år. I Melodifestivalen faktiskt. I vers 26. 2-6. Och det ska bli väldigt roligt, för jag har inte skrivit ihop med Tim och Ola på 10 år. Ja, roligt. Ja. Och en rolig grupp som ska sjunga. Ja, det är Olle, jättekul. Niklas 37, 3-7. Där Lasse Stefan säger det. Som ska sjunga. Ja. Eller hur? Ja. Jag träffade... Gustav, 59 tar vi mellan. 59. Jag träffade bara Olle över en frukost. Sen visste vi exakt vad vi skulle göra. Det var inga konstigheter alls. Lasse Stefans vet vad de håller på med. Ja. Jag gillar sådana artister. Visst är det så. Bertil 3, enkel 3. Så artisterna brukar få vara med och påverka hur låten absolut ska vara. Jag skulle inte skriva om inte artisten var involverad. Jag vill veta vad artisten vill förmedla. Mm. Det är ett serviceyrke vad låtskrivare brukar säga. Niklas 31 kommer här. 3-1. Ett serviceyrke. Här har ni svarat samma man igen. Ja, det är Tommy Nilsson. Ja, ja, just det. Ivar 22. 2-2. En dag. Som vann slagen. Jajamän. 1900. Bertil 11. Bertil 11. 1989 skulle jag tippa. Ja, det är helt rätt. Det var det, va? Jajamän. Och här kommer Olof 72. 7-2. Hur går det för dig? De sprider sig väldigt snyggt, måste jag säga. Ja, men det är inte det hon ska göra. Hon ska fyra där. Ja, det är den här. Gustav 56. 5-6. Gustav 56 hade vi där. Och här kommer då Bertil 6, enkel 6. Det är bättre än Anders Borg på det här, va? Ja. Bra, det är allt det vill vara. Du vill bara slå honom på bingo. Niklas 44, 4-4. Såg du på det programmet? Nej, jag hörde om det. Man fattar ingenting, jag gillar det. En finansminister som inte kan spela bingo, då har vi ett problem i Sverige, tror jag. Gustav 48. 4-8. 48 sa du? Jajamän, 48. 4-8. Ivar 16. 1-6. Får du luta öronen igen? Gustav 54. 5-4. Genie's coming back. Jajamän. Ja, ja. Boppers. Boppers, ja. Då bör vi närma oss Lasse Stefans, måste jag säga. Ja, precis. Olof 67. 6-7. 67 alltså. 67. Och den här... Nu blir det bingo här bak. Ser du? Grattis. Niklas 42. 4-2. Genie's coming... Arvingarna spelar in den också. Ja, det är... Erkänna att en bra låt är när man får coverversionen på när många artister spelar in den. Då har man skrivit en bra låt. Så är det. Mm. Bertil 9, enkel 9. Brukar man inte säga att en bra låt är en sån låt som man bara kan spela på gitarr och sjunga? Om du kan sjunga den med lägre eld, har du skrivit en bra låt. Ja, det stämmer. Gustav 46, 4-6. Genie's coming, och där blev det bingo. Och vi säger grattis till er som fick detta. Jag har alltså 13 luckor som står beredda, som ni kan ringa på. 099-432-32 är telefonnumret ni ska ringa då. Tack tjusbandet! Tack så mycket! Tack, tack. Ett härligt medley av där Alexander har varit med framme och skrivit. Vi tackar alltså Perra, Mikko, Mattias Bylund, våra kapellmästare. Och så Ove tackar vi också. Vi ger dem en extra applåd. Tack så mycket! Jag ska ta och plocka fram lite kontanter. 20 000, 20 000 och 20 000 kronor som jag tänkte skulle få bli era där hemma. Som ni kan ringa in på, men då gäller det att ha rätt slutsiffra. Och udda eller jämn ska det bli. Kvällen blir det alltså udda slutsiffra. Udda slutsiffra, och då kan ni alltså ringa om ni har 1, 3, 5, 7 eller 9 som slutsiffra. Och telefonnumret 099-315-80. Ni kan bli 20 000 kronor rikare. Vi ska ta kvällens första paus. När vi kommer tillbaka så ska vi ta in två telefonörer från bingot, och sen så ska vi få lyssna till Gravitonas, till Alexanders nya bra. Vi ses.
tillbaka, bingo kväll och det är jackpot kväll och Alexander Bard är huvudgäst ikväll. Det kommer bli musik alldeles strax med honom och hans nya grupp Gravitonas. Men först, två telefonörer efter ettans bingo. Hallå, hallå! Hej, hej! Hej, hej! Hej, vad heter du? Jag heter Rosmarie Håkansson. Och ringer ifrån? Katrineholm. Välkommen Rosmarie. Ja, tack. Du, ska du börja med att välja en lucka du? Jaha. Då tar vi 7. Nummer 7. Ja. Du, en söndag i slutet på januari, vad gör man i Katrineholm då? Jag har legat i sängen hela dagen genom förkyld. Och varit förkyld? Ja, det har jag inte varit på 3 år. Så att... Är du bättre nu ikväll då? Jag tycker att jag är så pass, jag kan titta upp i alla fall. Ja, du, annars får du gå och snyta. Du säger bara till om det behövs. Ja då, ja. Men det går bra. Ja, det är bra. Du, Rosmarie? Ja. Då kollar vi 7. Det hörs att du är lite förkyld faktiskt. Bingolotto.se. Vet du vad det här innebär, Rosmarie? Nej. Nej. Alltså egentligen skulle du ha haft den idag om du har legat i sängen och varit sjuk. För du ska få en bärbar dator. Jaha. Ja visst, alltså, då, den kan du liksom ta med dig precis vart du vill och ligga i sängen och hålla på. Ja, det är så här, jättebra. Den är värd 8000 kronor. Och sen får du också med 500 kronor i kontanter så att du kan spela på bingolotto.se. Jaha. Men, sen har vi lite extra grejer här. För vi har 5 stycken bollar. B, I, N, G och O. Och där har vi gömt 10, 20, 30, 40 eller 50 000. Du får välja en bokstav. Jaha, då tar vi G. G som är Gustav. Och ja. Den kommer... Här då. Ja. Oh, 40 000! Då är det ju faktiskt, ja, då kan du ju faktiskt ligga i sängen med din bärbara dator och så kan du kasta 1000 lappar omkring dig också. Oh, ja. Man blir så glad att man fattar inte. Nej, det är bra. Du, krya på dig och ha det gott. Mm, hej då. Då får jag tack. Hej då. Hej då. Hej då. Nästa telefon är på tråden. Hallå, hallå. Ja, hej. Hej, vad heter du? Jag heter Anja. Och ringer ifrån? Doxa. Välkommen Anja. Tack. Vi ska ta reda ut vad Doxa är. Det känner man ju igen väldigt väl. Men kan du inte välja en lucka först? Jaha, jag tar 3. Du tar 3. Du hade redan bestämt det du. Ja. Doxa, kan du precisera närmare? Mellan Övik och Härnösand. Det är så, det är där uppe. Höga kusten. Ja. Ah. Mm. Det är det ganska nära bron då? Nej, inte så himla nära, men inte så långt borta heller. Du, 3. Anja, den är redo, den är klar för dig. Ja. Då kikar vi. Ja. Oh, 50 000 kronor, Anja! Oj. Va? Vad kul. Ja. Det kan man göra väldigt mycket roligt för dig. Ja, det kan man. Hoppas absolut. De blir till glädje för dig. Ha det bra. Okay, hej då, hej då. Hej då. Ja, det var Anja. Det var som dig, Virpi. Vad är du, Virpi? Det här är du nu. Så väl, 50 000 kronor. Hörrni, nu är det ju faktiskt som så att vi har många extra utlottningar ikväll. Och bland annat så har vi bilbonusutlottning. Ni kikar på första sidans baksida. Längst upp så ser ni att ni har ett 6-siffrigt nummer. Det gäller bara att få rätt siffror. 6 siffror ska det vara. Och nu ska vi se så jag får de siffrorna här någonstans. Jag ser dem inte riktigt. 47, 48 och 96. 47, 48, 96. Då kan jag säga grattis för då har du vunnit en Volvo V60. Det är en D3 Momentum och den är värd 340 500 kronor. Grattis, grattis. Det kommer fler utlottningar lite senare. Ja, vi har pratat om Gravitonas. Ni kanske undrar vad det betyder för någonting. Jo, när de skulle välja namn så tog de det litauiska namnet för den minsta partikeln som finns i universum. Och det är just ordet Gravitonas. Här kommer de och sjunger. Det är Sverigepremiär för dem. Och här kommer You Break Me Up. Shoes, why do money?
Ja, vad härligt. Då var vi tillbaka här i studion igen. Alexander Bard är huvudgäst på Bingolotto. Tack så mycket. Jag blev så upphetsad av att sitta i första akten på programmet så att när jag gick av scenen så upptäckte jag att min gylfa dog ner. Nej. Ja, det var ju din närhet som tände, Lotta. Hela programmet? Ja. Har du dragit upp den nu? Ni har dragit upp den. Ja, det var det viktigaste. Ja, är lite anständig då? Annars blir vi lite oroliga här, förstår du. Nej då, det blir vi inte. Utan vi ska ta och dra igång tvåans bingo och vi kikar in vad vi har för högvinster på en gång. Jackpot kväll och kontanterna fortsätter flöda. Nu ligger 40 000 kronor och väntar på en av raderna. 50 000 ligger på en annan. Och för den med bästa flytet är det hela 60 000 kronor som står på spel. Fina vinster, jag önskar alla lycka till där hemma. Och lycka till dig, Alexander. Tack så mycket. Jajamän, här kommer tvåans bingo. Duttpennan beredd. Orkestern spelar upp och vi börjar med Ivar 23, 2, 3. 23. För nästan berätta, vad heter killarna i Gravitonens? Andreas och Ben heter de. Niklas 36, 3, 6. Nu har jag hittat obskyr pausmusik. Det är nog bara du och jag som vet vad det här är för någonting. Ja, orkestern vet också. Gustav 56, 5, 6. Du kan berätta titeln. Ja, du får berätta titeln. Ja. Det här är en låt som heter Life in a Goldfish Bowl. Mitt allra första band. Ja, precis. Ja. Olof 63. Sexa. Blev en hit i Tyskland, ska jag säga. Alltså, det blev det? Ja. 63 alltså. Olof 63. Niklas 35. 3-5. Life in a Goldfish Bowl. Gruppen heter Bard. Ja, den heter Bard. Ja. Det var jag och två tjejer som... Två glädjeflickor, kan jag säga. Niklas, 44. 4-4. Väldigt trevliga damer. Jag har alltid gillat att omge mig med såna damer. Det tycker jag är trevligt. Titta, ska vi se.
Där har du sängen. Ja, ah. Då var jag inte mer än 20 år tror jag. Ja, precis. Bertil 13. 1-3. Den där singeln kan jag säga att den får du många tusen lappar för på eBay nu för tiden. Det är så. Det är en sån här grej som blir kult efteråt. Mm. Mm. Ja. Ivar 22, 2-2. Det var 1982 som du släppte. Ja. Ja. Det är då kan du räkna ut att jag är född 1961. Ja, precis. Gustav 46, 4-6. Men det är så får man säga. Det är ju faktiskt, fyller ju 50 i mars. Ja, men jag firar inte min födelsedag. Ja, det gör inte det. Nej, jag gör inte det. Det är mot min religion. Okej. Ja. Ivar 18, 1-8. Nej, det är ingen idé att försöka fira mina födelsedagar. Fira att man blir äldre och snart ska dö, det tycker jag är en konstig sak att fira. Bertil 1, enkel 1. Ja, men det ska ju inte. Jag tycker om att fira att det har hänt någonting. Det ja, det är sant. Att man vinner travlopp tycker jag är kul att fira. Mm. Att man släppt en platta tycker jag är kul att fira. Gustav... Eller att man har varit gäst hos Lotta tycker jag man kan fira. Gustav 51 har vi här. 5-1. Vi ska prata lite om hästar sen faktiskt. Det tycker jag är jätteintressant. Niklas 31 kommer här. 3-1. Men får jag fråga, känner du det som du är 50 snart? Nej. Nej, det är inte det. Nej. Jag har känt mig som 65 hela mitt liv sedan jag var liten. Så. Jag har tagit ut allt i förskott. Olof 62. 62. Jag har nog alltid varit en arg gubbe. Jag tror jag föddes som en arg gubbe. Du vet de där gubbarna i Mupparna som sitter på balkongen. Ja. De är alltid identifierat. Jag är en av dem. Ivar 21. 2-1. De här som alltid kommenterar och är griniga. Som alltid säger bo så dåligt. Det gillar jag att säga, det tycker jag är kul. Bertil 7, enkel 7a. Vad sa du? Jag föddes som en... Jag föddes som en gammal gubbe. Surgubbe, ja. Gustav 58. 5-8. Du är verkligen bra på att träna upp min simultanförmåga, Lotta. Den blir ganska briljant, måste jag säga. Niklas 38, 3-8. De här tjejerna som dansade, de tyckte jag hade så roliga namn. Jag tog reda på vad de hette. Som var med och dansade med, ja, med vad heter de då? Olof 68 mellan, 6-8. Ja, de hette Lola Gorgonzola och Juicy Lucy. Ja, ja. Det tror jag. Och de var precis som de lät också. Och väldigt roliga umgås med. Ivar 30, 3-0. Så är där. Gratulerar. Ivar 30 alltså. Här kommer då Bertil 6, enkel 6a. Vad händer för Gravitonas nu? Ja du, det är många bingo här. Gravitonas i full fart faktiskt. Och det har redan börjat slå igenom stort i Ryssland. Så där. Och Ivar 16 kommer här. Etta, och ska lanseras i USA i slutet av februari börjar den lanseringen. Spännande. Så att det börjar hända saker hemma i Sverige med, det är ju bara roligt. Mm. Bertil 9, enkel 9. Enkel 9 alltså. Här kommer då Gustav 48, 4-8. Där var den. Hur ser det bricka ut? Ja, de sprider sig snyggt, men de vill liksom inte klumpa ihop sig så bra. Har du en 4 där? Ja. Niklas 41. 4-1. Life in a gold. Men det är som en spritvärld när fulla fyra, men det är fem man vill ha. Olof 67. 6-7. Men du är väldigt måttlig med alkohol. Vad säger du? Du är väldigt måttlig med alkohol. Nej, jag dricker rödvin varje kväll. Gör du det? Ja då. Mitt rödvin i helhet det kommer varje kväll. Det är bra för magen. Ivar 19 ska vi se. 19 där, ja, Ivar 19. Och det säger bingo här uppe på läktaren hela tiden nu. Gustav 54. 5-4. Gustav 54. Så där var det färdigt det hela. Bingo, bingo. Och vi vill att ni ska ringa till oss 099-432-32 om ni har fått bingo. Vi har 11 luckor kvar. Du fick inte bingo? Nej, det blir många fyror igen. Men du fick höra din första singel av husbandet. Ni är fantastiska. Tack så hjärtligt. Life in a goldfish bowl. Du, Alexander, åter till dig nu. Du har ju
rest så fantastiskt mycket och bott på flera olika ställen i världen. Ja, jag älskar att resa. Ja, du gör det? Ja. Men vad kallar du hemma för någonting? Nu för tiden man har dator och internet så kan ju hemma vara var som helst om jag ska vara helt ärlig. Ja, alltså, det är klart att det är Sverige som är hemma. Jag har alltid känt otroligt trygg och var svensk. Jag älskar Sverige. De svenska somrarna är fantastiska, eller nordiska somrarna skulle jag säga. De älskar. Jag åker aldrig från Norden på somrarna. Det är var i Sverige vill du helst vara? Överallt. Jag tycker hela Sverige är jättefint. Ja. Vi gjorde faktiskt här med hjälp av Bingolottos reporter Per Dahlberg, så att vi åkte till det som du en gång i tiden, i början av ditt liv, kallade för hemma. Titta här ska du se. Du kanske tror att Alexander Bard, han har alltid bott mitt i stans pulserande neon, bland alla trendiga diskotek och hippa gaybarer. Men nej. Han växte faktiskt upp här i det ödsliga och svinkalla bondlandet i norra Östergötland, i Medevi. Visst, det är rätt vackert här ute, men det är ändå ett mysterium hur han kunde bli så stark personlighet. För det är han ju. För de enda han då lekar med, det verkar ha varit en ko och ett gäng väldigt ulliga får. För han är ju pälsdjursallergiker. Fast det kanske är den kombinationen som skapar en stark personlighet. På somrarna så arbetade den unge Magnus Bard. Han hette så på den tiden, Magnus. På somrarna så arbetade Magnus som guide här på anrika Medevi brunn. Och det kan nog ha varit spännande, för just här sägs det att man på kvällarna kan känna hur man blir förföljd av en viss mamsell Ulla. Det är bara det att mamsell Ulla, hon har varit död i 200 år. Hur? Det var ju tänkt att Magnus skulle få sin andliga spis härifrån missionskyrkan. En kennel idag. Men det verkar som om den unge gossen var mer intresserad av vetande än av tro. För här inne fick han en fickkalender av sin mamma så han skulle ha någonting att sysselsätta sig med. Och då lärde han sig världens alla huvudstäder utantill. Seoul, Sydkorea, 6 miljoner invånare. Kuala Lumpur, Malaysia, 1,5 miljon invånare. Och sen när postnummerkatalogen kom så lär han ha lärt sig alla postnummer utan till. Postnummer 28692 Örkeljunga, postnummer 66300 Skoghall. I tonåren börjar Magnus sin artistkarriär. Först i dragshowgruppen Familia Bush. Och sen är det dags för honom att både skriva, regissera och spela den kvinnliga huvudrollen här i en pjäs på Folkets hus. Och ett par år senare uppträder han under artistnamnet Barbie. Men nu kommer egentligen unge herr Bard på idén att uppträda i kvinnokläder. Ni kommer väl ihåg Medevi brunn och mamsell Ulla som sägs spöka här. Hon bodde ju här från slutet av 1700-talet och det sägs att hon dog på just den här platsen. Det var bara det att när man klädde av henne efter hennes död så upptäckte man att mamsell Ulla egentligen var farbror Ulla. Och det här pratar ju folk om än idag. Så när Alexander Bard börjar sin karriär i kvinnokläder så måste han ju inse att han inte bara följer en gammal fin tradition ifrån Medevi. Nej, han kommer också att bli berömd i flera hundra år. Vad heter tant? Ulla. Tycker du om det? Nej, jag har faktiskt inte talat om mamsell Ulla förrän. Du har inte det? Nej, det har jag faktiskt inte. Men hon... Däremot drottning Kristina, hon byggde Medevi brunn på 1600-talet. Ja. Ja. Hon sägs spöka. Per har ju varit där och kollat. Mamsell Ulla sägs spöka där. Jag hade faktiskt en fantastisk barndom. Man kan bo i ett gigantiskt stort slott på landet med frisk luft och allting. Nej, jag var världens lyckligaste barn när jag var liten. Men jag levde mycket i min egen fantasivärld. Gjorde jag, och drömde nog till att få bo i en storstad och dansa under en diskokula. Och det gjorde jag väldigt mycket också när jag var liten. Men jag har alltid gillat både landet och staden. Jag liksom... För mig har det inte varit en flykt från någonting, utan jag har alltid åkt tillbaka och
gillar det där med lugn och ro på landet. Jag tycker det är toppen. Du, alltså det, jag hörde Per berätta att du fick en postnummerkatalog och du memorerade. Visst har du fotografiskt minne? Jag blir lätt understimulerad, så jag måste lära mig saker hela tiden. Så att, framförallt lärde jag mig uppslagsverk utan till när jag var liten. Så här. Gjorde det? Och jag är med i det här Wikipedia och påverkar det jättemycket och tycker det är jättefascinerande. Att man kan sitta vid en dator och titta på allting i hela världen. Jag tycker det är otroligt häftigt. Har du någon alltså när du håller på att skapa musik, har du någon nytta av att du har ett sånt minne? Ja, det tror jag absolut att jag har. Jag kan ju verkligen allt om musikhistorien. Både klassisk musik och popmusik och rockmusik. Jag kan allting. Jag kan alla topplistor och jag kan alla ackord och jag vet vad alla har gjort. Det tror jag är en stor tillgång. Mm. Att en stor tillgång när jag skriver. Och familjen var musikalisk? Jo, det var hon. Fast alltså, jag hade inte alls tänkt att bli musiker från början. Jag var mycket mer intresserad av teater. Ja. Det fångar ni rätt dockhuset. Bra. Jag skrev faktiskt min första teaterpjäs när jag var 17 år. Och åkte även till USA och lärde mig spela teater. Så att jag var nog inne på att jag skulle hålla på med teater först. Och sen sakta men säkert blev jag mer och mer intresserad av teknologi. Och av maskiner. Och då kom jag in på det här med syntar på 80-talet. Mm. Och då blev jag intresserad av att göra musik. Så det var maskinerna som intresserade mig först. Och sen kom det musikintresset efterhand. Mm. Alltså dina föräldrar då? För du måste ju ha fantastiska betyg. Eller? Ja, jag hade väldigt bra. Väldigt bra betyg. Ja. Och så valde du nosa på teater då, och så var det musik. Vill inte de att du skulle bli någon sån här ingenjörsintelligent? Nej. Men jag har verkligen världens bästa föräldrar. Vi är 5 syskon och de var så här, gör vad ni vill. Det var för hela tiden? Ja. Och det var, man var inte mer värd för man kom hem med bra eller dåliga skolbetyg. Det hade inget med människovärde att göra, utan sitt människovärde fick man bara för att man fanns. Och det tycker jag är det absolut viktigaste i ett barns uppfostran, att få den här grundtryggheten att du är värd något bara för att du finns. Och sen vad du gör med livet är upp till dig. Det har inget med ditt människovärde att göra. Det är väldigt viktigt. Fint sagt, eller hur? Ja. Jag tyckte det var värt en applåd. Väldigt fint. Väldigt, väldigt fint. Sen sökte jag ändå in på Handelshögskolan. Min bror övertalade mig när jag var 23 år att han och jag skulle gå på Handelshögskolan. Och jag tyckte var det Gustav det? Ja, Gustav. Ja. Det var det konstigaste förslag när någon som kom till mig. Så jag var tvungen att säga ja, bara för det var som en utmaning. Så att, är du inte klok? Okej då. Ja. Så gick vi på Handelshögskolan tillsammans. Så att jag har ju riktig utbildning i ryggen också. Det har jag. Vi är väldigt glada att du håller på med det du gör, kan jag säga. Tack. Nu ska vi lämna dig ett kort tag. Vi kommer tillbaka sen och ska prata med Alexander. Därför att vi ska ta och kika på våra lotter igen. Och nu är det kontant 110 000 kronor som ni kan vinna. Nu är det ett fyrsiffrigt nummer ni ska ha. Alltså ett bonusnummer. Ni kikar på första sidans baksida. Och siffrorna som ni då har är 78 78. Då har ni vunnit 110 000 kronor. Eller om ni har 13 81. Då har ni också vunnit 110 000 kronor. Vi tar en till. Och 4602. 4602. Ni kikar på alla era 4 siffror här alltså. Vi tar den sista 110 000 igen. Och den går till 0768. 0768. Grattis säger vi till er. Hoppas ni får riktigt trevligt med era kontanter. Vi ska ta kort paus härifrån studion igen. Glöm inte bort att jag har 3 högar med 20 000 kronor som ska bli era. Om ni har udda slutsiffra, då kan ni ringa på detta. Och telefonnumret, det är 099 315 80. Det kan ni passa på att göra i pausen. När vi kommer tillbaka så blir det mer Alexander och mer bingo. Vi ses. Till Bingolotto-studien i Göteborg. Fjärde akten är, och i den här akten ska ni få träffa vår finalspelare som ju ska spela om 3 miljoner kronor. Han heter Jan-Ove Johansson från Varberg. Vi börjar väl hålla tummarna för honom redan nu, eller hur, vi i publiken? Ja, det är jättebra det. Jättebra det. Några som kan ropa tjoho, det är de som har vunnit 20 000 kronor. Vi hade ju en inringning på detta. Och vi ska ta fram de vinnarna. Vi börjar med Hans Gunnar Söderberg från Kälarne. 20 000 kronor till dig. Och sen skickar vi också 20 000 kronor till Malmö, till Ulla Nordin. Kanske var mamsell Ulla kan tänka. Och sen har vi också en 20 000 till Kalix och Elisabeth Öhman. Grattis, grattis till alla er tre.
Man kan göra väldigt mycket roligt för 20 000 kronor. Men tänk då vad mycket roligt man kan göra för en kvarts miljon. 250 000 kronor. Nu ska vi ta och öppna upp våran kontanttolva. Och den kan ni ringa in på allihop, ni som sitter med lott. 099 315 70 är numret ni ska ringa då. Och titta här ska ni se. Det kan bli stålar. I kontanttolvan väntar belopp från 10 000 kronor upp till, just det, 250 000 kronor. 12 belopp gömmer sig bakom lika många luckor. Välj en lucka och du får det belopp som kommer upp. Lycka till! Ja, verkligen lycka till. Ni ringer alltså 099 315 70 och kan bli en kvarts miljon rikare. Nu ska vi se om någon har ringt till mig. Hallå! Hallå, ja. Hej, hej, vad heter du? Hej, jag heter Rolf Pelblad. Ringer ifrån? Hyllinge, utanför Helsingborg. Ja, det, men det visste jag faktiskt. Det visste du, ja. Det visste jag. Välkommen, Rolf. Det är trevligt ju. Ja, ja, där har jag varit i Hyllinge. Du har varit där? Ja, ja. Men du har inte hälsat på mig ju. Ja, men du har ju aldrig sagt att jag fick komma, Rolf. Ja, så ja, men då får du gärna det då. Tack så mycket, det var jättebra. Rolf, ska du välja en lucka? Ja, min fru sa att vi skulle ta lucka nummer 10 om inte den var upptagen. Nej, den är inte upptagen. Nej. Vet du, jag blir alltid så fascinerad när jag pratar med män som säger att min fru sa, och så gör de så. Ja, men du vet, så är det ju bara. Det vet du väl, det är det kvinnliga könet ju. Som bestämmer? Ja. Rolf, du är en underbar man. Tack. Jag kommer imorgon. Ja, ja, men det var bra. Nu kikar vi på 10 nu. Ja. Åh. 25 000 kronor har ni vunnit. Tackar, tackar, tackar. Är det så... Jag skriker där inne. Är det, ja, är det nu så, Rolf, att 25 000 kronor anländer och ser, då säger din fru att nu ska vi gå och köpa det här? Ja, precis. Och det blir det. Ja, det blir nya kläder. Ja, det är bra det. Tack för att du ringde, Rolf. Hej då. Tack. Hej då. Ja, det var Rolf i Hyllinge. Nu ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå! Ja, hallå, hallå. Hej, vad heter du? Ja, det heter Seppo Ticka. Och ringer ifrån? Göteborg i Kotterola. Välkommen, Seppo. Tackar. Ja, och du, vilken lucka vill du ska bli din? Ja, då tänk på femman. Ja, ska vi ta den då? Vi tar femman, ja. Ja. Du, Seppo, vad har du gjort idag? Du, inte mycket. Det var mest TV. Jag har jobbat och kommit hem. Ja. Kollade du på handbollen idag? Nej. Du gjorde inte det? Bandy istället. Bandy? Mm. Ja, vilka håller du på? Ja, det är blåvitt. Det är blåvitt? Jag kan ingenting. Jag kan nästan ingenting om bandy. Nej. Hur gick det för då? Nej, det är inte bra. Inte bra? Nej. Nej, inte handbollen heller? Nej, det hörde jag. Nej, mycket bättre med bingolotto du. Står du? Det är mycket bättre med bingolotto. Ja, det är mycket. Här kommer samman. Tackar jag. Och vad ser du, Seppo? Vi ska spela Inka-guldet. Då ska vi se vad det blir till dig, Seppo. Blir det 10 000, 25 000, 50 000 eller 100 000 kronor? Ja. Du ska få välja 1, 2, 3 eller 4. 3. 3. Ja. Och vi vrider på tean och publiken är med oss här i studion och klappar för Seppo. Rätt trean kommer. Ja, 10 000 är du garanterad. Men det blev 10 000 du ser på. Åh. Gratulerar. Tackar, tackar. Hoppas du får kul för pengarna. Ja. Hej då. Tack. Hej då, hej då. Hej. Ja visst, Seppo var det. Det var tvåans telefonörer. Vi ska ju ha fler lite senare. Nu hör ni, det är ju faktiskt så att vi varje vecka här på Bingolotto kan dela ut 10 000 kronor till något av alla de föreningar som är med eller riksorganisationer. Och ikväll så går de 10 000 kronorna till Synskadades Riksförbund. Synskadades Riksförbund arbetar för bättre levnadsvillkor för synskadade. Tack vare dem är numera alla apotekens förpackningar märkta med punktskrift och risken att råka ta fel medicin minskar. Det här är ledarhundsvalpar. Ledarhundar markerar hinder på vägen så att det blir lättare att ta sig fram och känna sig trygg. Synskadades Riksförbund har regeringens uppdrag att sköta verksamheten med ledarhundar. Ingen borde behöva avstå en aktivitet för att synen inte är så bra. Och målet är att synskadade ska kunna leva på lika villkor som alla andra.
Ja, varje kväll när vi lämnar ut om 10 000 kronor så tycker jag att det känns som bästas här i Bingolotto. Och som mest spännande tycker jag faktiskt är när vi spelar finalspel. Och det ska vi göra nu och släppa in kvällens finalspelare Jan-Ove Johansson ifrån Varberg. Välkommen Jan-Ove. Tack så mycket. Hur förbereder man sig när man ska spela finalspel? Kan man göra det? Det går inte. Det går inte? Nej. Jag tänkte, för jag fick ju reda på lite saker om dig. Bland annat då att du ska bli morfar alldeles strax. Ja. Ja, och så ska du bli farfar. Ja. Och då undrar jag någonstans, är du mer nervös för att spela finalspel eller att bli morfar och farfar? Inom båda delar. Va? Båda delar. Och du är nervös för båda grejerna? Ja, det kommer att gå mycket, mycket bra tror jag, Jan-Ove. För vi ska ta och spela finalspel och vi spelar om 3 miljoner kronor. Och för varje rätt svar så får du 250 000. Ska du börja med att välja utgångskort? Det var det första kortet som Jan-Ove valde. Vi lägger det på plats. Och det är... det är Klöver 5. Klöver 5 alltså. Ganska bra kort att starta med. Och du kan ju faktiskt välja ett nytt kort direkt. Där har vi det. Och premisserna då när Klöver 5 ligger på bordet, det är då att det är 9 kort som är högre och det är 3 kort som är lägre. Vad väljer du? 9 högre, 3 lägre. Du väljer högre. Ja. Och är det här kortet högre än Klöver 5, då Jan-Ove, så är det 250 000. Jajamän, Klöver 10, 250 000 kronor. Och det är väl bara att fortsätta, Jan-Ove, eller hur? Ja. Mm. Där har vi då 10 på plats och nästa kort också. Och när 10 ligger på bordet så är det 4 kort som är högre och det är 7 kort som är lägre. Och vad väljer du då? Lägre. Du väljer lägre. Och är det här kortet lägre än Klöver 10, då Jan-Ove, då har du 500 000. Lägre alltså. Och du rynkar pannan nu. Ja. Åh! Det är Klöver 9! Ja, Jan-Ove. 500 000. Och du har fortfarande felgissningen kvar, så du kan fortsätta. Då tar vi det kortet. Och Klöver 9 ligger på bordet. Premissen är då att det är 4 kort som är högre. Det är 6 kort som är lägre. Vad säger du då? Högre. Du säger högre. Det var alltså 4 kort som var högre, 6 som var lägre och du säger högre. Mm. Ja, är det här kortet högre än Klöver 9? Då har du 750 000 kronor. Oh, det satsar rätt, Jan-Ove! Kliver dem! Bravo! 750 000 kronor. Fel gissning kvar, det är bara att fortsätta. Där har vi nästa kort på plats. Klöver dam och vi berättar då att det är bara 2 kort som är högre och det är 7 kort som är lägre. Vad väljer du? Lägre. Säger lägre. Och Jan-Ove, nu handlar det om 1 miljon kronor. Är det lägre än Klöver dam, då är du miljonär. Det är Klöver knäckt! 1 miljon, Jan-Ove. Okay. Och du ska ju fortsätta, eller hur? Du har ju felgissningen kvar. Där har vi nästa kort på plats. Klöver knäckt, ett mycket bra kort. Det är 2 kort som är högre. Lägre. Och det är 6 kort som är lägre. Och du säger? Lägre. Lägre. Vi spelar om 1 250 000 kronor. Jan-Ove säger lägre. Och det är lägre och det är Klöver 8. Klöver 8. 1 250 000 kronor. Nu vill du inte prata mer med mig, Jan-Ove, märker jag. Nu vill du gå snabbt här. Jag har valt kort redan. Klöver 8 ligger där. Då är det 2 kort som är högre. Det är 5 kort som är lägre. 2 högre, 5 är lägre. Lägre. Du väljer lägre.
Var det här kortet lägre än klöver 8, då har du 1,5 miljon. Och det är klöver 3. Vilken gambler du är. Så ska det gå till. Så ska det gå till. Du har felgissningen kvar. Du har 1,5 miljon. Och det innebär ju att nästa gissning du gör, gissar du rätt, då är det 3 miljoner kronor som blir dina. Vad är kortet? Sista kortet är valt, för man hoppas jag att det är. Felgissning kvar. Och när klöver 3 ligger på bordet så är det bara ett kort som är lägre. 5 kort är högre. Då säger jag högre. Du säger högre. Och är det här kortet högre än klöver 3, då Jan-Ove, så har du 3 miljoner. Och det är klöver 2. Men Jan-Ove, okay, tänk efter, tänk efter. Felgissningen använd. Nu ligger klöver 2 på bordet. Det finns inga kort som är lägre. Alla är högre. Vill du fortsätta? Ja. Ja, det vill du. Vilket kort väljer du? Du väljer kort mitten. Och du säger att nästa kort är högre. Du säger högre. Och vi kan konstatera, Jan-Ove, att du är trippelvinnare! Så ska man ta dem. Jag måste få prata. Du väntar med låta, va? Ja, vad härligt. Men nu var du kall. Va? Du kan kolla nu så jag skriver rätt här. Svärson sa du att du var, eller hur? Då är du pappan till en av de blivande bebisarna som är på väg. Ja. Fattar du, Jan-Ove, vad mycket bebiskläder du kommer att få köpa? Ja, det är en hel del, ja. Det är en hel del, ja. Kanske en bil också. Och en liten barnvagn. Supergrattis från oss allihop. Jan-Ove, trippelmiljonär. Jag står kvar när det kan göra. Oj, så roligt. Vi ska ta kort paus här från Bingo-studion. Passa på att ringa i pausen på kontant-tolvan. Vi spelar om 250 000 kronor och alla med lott kan ringa på detta. Telefonnumret är 099 315 70. Ring under pausen så ses vi sen. Ja, välkomna tillbaka till Bingo-studion. Jean-Pierre, nej förlåt, när jag säger Alexander är tillbaka. Jag är helt tagen efter finalspelet, vet du? Ja, jag förstår det. Man blir lätt hooked på den grejen, det var fantastiskt. Alla vill ha 3 miljoner dessutom. Ja, grattis än en gång, Jan-Ove, kan vi säga. Vet ni vad? Ni kanske vill vinna 300 000 kronor. Då kan ni lätt göra det genom att smsa om ni kikar på lotten. Man ska sänka skepp, ska man göra. Då ska man helt enkelt skicka ordet skepp tillsammans med sitt 10-siffriga personnummer, och det skickar man till 72030 med chans på 300 000 kronor. Detta kan ni göra precis när ni vill, hörni. Nu ska vi se. Du, Alexander. Samma år som jag sjöng 4 bugg om Coca-Cola, då startades gruppen Army of Lovers. Berätta, hur gick det till? Jag hade skrivit väldigt mycket hitlåtar redan då, för jag började som låtskrivare. Och så ville jag starta ett eget projekt, och jag ville att det skulle vara helt annorlunda från allting annat. Och det här var på 80-talet i Sverige, när allting skulle vara äkta, och det skulle vara proggigt, och det skulle vara på svenska, och det skulle vara lite bonnigt och lite halvdåligt för att liksom vara okej. Sådär. Mm. Och jag ville göra allting precis tvärtom. Så jag ville ett band som var så karismatiskt som möjligt, där ingen kunde sjunga, ingen kunde spela, gjorde en grej av det, och sen skulle de bara satsa på utlandet och skita i Sverige. För jag är precis tvärtom mot alla andra. Det var inget skivbolag i Sverige som var intresserade, men som tur var så var de väldigt intresserade i London. Och där fick vi ett första skivkontrakt, och så rullade det igång. Hur kom det, varför hette ni Army of Lovers? Det var ett bra namn. Ja. Det var en ganska obskyr tysk film som hette Die Armee des Liebhabers. Jag tyckte att den där titeln var så otroligt bra. En armé av älskare. Ja. Jag tyckte det var fantastiskt. Så att, ja, det var ett bra bandnamn helt enkelt. Och så tyckte jag passade in så bra på karaktärerna som jag träffade. Så att, det var ju helt enkelt de klubbkidsen i Stockholm då som var absolut ballast och bäst. Det var de jag bjöd att vara med i bandet. Och de hette... Jean-Pierre Barda och La Camilla. Och Camilla Thulin. Och hon är, och de är här hos oss. Vi ger dem en varm applån. Här kommer Jean-Pierre Barda och Camilla Thulin.
välkomna, välkomna, välkomna. Varsågod och sitt. Tusen tack. Jag satt och tänkte, jag sa fel nu, fattar du varför jag kallar det för sånt fjärina? Visst är de snyggare än någonsin. Snyggare än någonsin, ja. Mm. Helt fantastiskt. Gammal är bäst. Det är bara bättre och bättre. Ja. Alltså, det här är så roligt. Nu har du berättat liksom det här, att det var, alltså, ni stack ju ut. Ni var ju annorlunda både musikaliskt och så. Alltså, vi var hatade i Sverige när vi började, men vi bestämde oss bara för att ignorera det och köra på. Det var lite du som, rent utseendemässigt var det lite du som styrde och ställde, va? Eller hur? Ja, eftersom det var min roll i det hela, för jag har den utbildningen. Ah. Så att jag stilade det här till en form. Så tittar man på hela hur Army of Lovers har sett ut genom åren, har de sett likadana ut alltid. Mm. Fast i olika formationer. Så att man ska känna igen det också. Och få en gruppbildning så man inte ändrar look jämt. Det var egentligen Camilla och jag som började, för Camilla skulle göra det visuella och jag gjorde musiken, och vi funkade väldigt bra ihop. Mm. Och Jean-Pierre var den första vi ville ha med. Det var liksom ingen snack. Sen var det en frågan om vilka damer som skulle synas också på scenen. Ja. Och de var vi alltid lite osäkra på, så vi bytte dem lite. Ja, men det, precis, de har ju kommit. Men Jean-Pierre och Camilla var ju alltid med. Så att, Och jag fick ju vara med för att jag kunde sminka och göra hår också. Mm. Det var viktigt. Ja, men du var också väldigt bra på att vara Tina Turner på en dragshow-scen. Det var ju grym på scen. Du hade ju en fantastisk utstrålning. Det hade du ju faktiskt. Jo, men en fantastisk kreatör också. Så vi skapade ju saker tillsammans i våra grupper. Sen brydde vi oss egentligen inte om vad folk skulle tycka. Utan vårt sikte var så här, om 20 år ska man kunna titta på det och tycka att det är bra. Idag är Army of Lovers större än någonsin. Ja, för idag har en ny generation i hela världen upptäckt det. Och på YouTube så är det flera miljoner varje vecka som tittar på Army of Lovers. Och det är inte många artister från 90-talet som har överlevt det och som fortfarande håller. Jag såg just det. För jag såg, ni hade gjort 4 plattor i Army of Lovers. Men ni har gjort 4 samlingsplattor på dessa 4 plattor. Ja, säkert. Och en väldig massa samlingsvideor. Ja, precis. Videorna är det som fortfarande säljer och otroligt populärt än idag. Mm. Camilla, du har faktiskt plockat med dig lite kläder. Det är Alexanders kläder, kan vi säga. Det är Alexanders kläder. Och den gröna rocken där, den var under den ryska perioden. Och vi har alltid haft en rysk period med Alexander. Fabergé-äggsperioden. Ja, och det var också Rasputin-perioden. Har du sytt detta alltså? Ja, det har jag sytt. Och den där hade vi... Vad heter den där videon vi hade den till? Den gröna. Candyman. Candyman Messiah. Ja, och det var en rysk inspiration, så den har jag sytt. Och sen den andra, lite lyxigare rocken där i... Det är lite nattmössa. Ja, det är en fin rysk mössa. Det är rysk inspirerad. Det har min kollega Anders DiMarco sytt. Det var när vi hade lite pengar att röra oss med. Vi har ju aldrig haft några pengar att röra oss med, så vi har gått och få riva i mina tyger. Liksom. Mm. Så att man får ta det man har. Liksom Kajsa Varg har vi haft. Är det du som har tagit fram att han ska ha på sig kortbyxor igen? Ja, det blev så här, för Alexander tyckte alltid att det var varmt överallt. Fruktansvärt varmt. Och jag hade väldigt snygga ben. Ja, fina smala ben. Man ska ta fram sina bästa attribut. Det är en bra tunn. Så då började det med att jag tog alla mina gamla Lottabyxor jag hade. Gamla Lottabyxor. Lottakorsbyxor? Ja, så klippte jag av dem till knäna. Och så köpte jag snygga strumpor och Gucci-skor. Mm. Han trivdes bra i Gucci-skor, och det här var 80-tal. För då kunde han gå och rejva ute någonstans på en åker och känna att han hade just dyra... Just det, man går med Gucci-skor i leråker kändes lyxigt. Och dyra. Hans skor var dyrare än allas kläder på hela rejvstället. Så det tyckte vi var trevligt. Ja. Så de var alltid jordiga. Ni måste ju ha haft vansinnigt roligt tillsammans, eller hur? Så länge jag var med Camilla och Jean-Pierre var det bara roligt. De andra damerna däremot, det kunde bli rätt rörigt. Det kunde röra. Ja, då känner man som en förälder med småbarn hela tiden, skulle jag påstå. Ja, de var nog alla 3 ganska röriga faktiskt. Alltså, varför blev ni så stora öst? Jag hörde talas om någon Volgograd-spelning som ni gjorde. Alltså, grejen var att genombrottet skedde i hela världen. Det gick väldigt, väldigt fort. Det var alltså, ett halvår innan var vi helt okända, och ett halvår senare var vi etta i 30 länder runt hela världen. Och det var kanske därför det var så mycket konflikter med, för vi hade ju ingen aning om man skulle sköta en sån där framgång. För det rullade ju in pengar och det var topplistor, och man var helt plötsligt gjorde tv-shower i Sydamerika och i USA. Och en massa olika skivbolag överallt. Ja, det var inte stora skivbolag som ägde alltihopa som det är nu, utan det var små olika i varje land. Ja, folk gick och dog på skivbolagen. Det var väldigt mycket. Eller skivbolag gick omkull som i Frankrike, där vi låg etta på listan, men fast ingen som kunde distribuera.
flera skivbolag. Det har gått omkull mitt alltihop. Ja. Men där var den här Volgogradspelningen, det var väl... Alltså, folket i landet ville att ni skulle alltså komma det som hände var ju att Ryssland gick igenom sin revolution då när de slutade vara Sovjet och allting. Och av någon anledning av alla utländska artister som man då försökte trycka ut i Ryssland var det ingenting som funkar. De ville inte ha svarta amerikaner som sjöng solo. De ville inte ha engelska indieband. Men Arm & Lovers från Sverige, det älskade ryssarna. Ja, de och det blev enormt. Önska sig också. Jag tror att de men fick önska sig genom den stan. Volgograd fyllde 50 år. Och då fick befolkningen i stan önska sig... 450 år fyllde Nej, men de blev befrielsen var det. Var det det de firade? Ja, 50-årsjubileet. Ja. Efter det var efter det var den största konserten som någonsin har hållits. Och fortfarande den största konserten som har haft i Ryssland. Men det roliga är att de fick ju önska sig en utländsk akt. Och det enda de ville ha var Army of Lovers. Nej, underbart. Fast vi var, alltså det var speciellt i Ryssland. När Ryssland öppnade upp så invigde vi med... Alltså när MTV startade i Ryssland så var ju vi öppningsakten tillsammans med Pet Shop Boys. Mm. Ah. Så att det var ju liksom deras, någon slags första kontakt med västkultur var ju... Det måste jag ha hur mycket minnen som helst från alla. Volgograd var helt galet. Det var så mycket folk. Jag glömde aldrig den där limousinen. Det gick inte att se ut. För det var liksom folk. Vi stod på en pråm på Volga och uppträdde. Liksom. Och så var det 350 000 människor 7 kilometer bort som tittade på. Fråga en sak. Jag hörde rykten också. Så jag vet inte om det är sant. Men kan du bara bekräfta eller dementera? Stämmer det att du i Tyskland en gång gifte dig med en ko på scenen? Jag gjorde det varje flera kväll gånger. På en hel turné. Flera gånger. Det tycker jag är så underbart med tanke på att du men det var i alla fall samma ko varje gång. Det var, hon åkte en egen turnébuss. Ja, ja, ja. Hon sa jag också varje gång. Ja, hon sa jag varje gång. Hon hade ingen val. Jag älskar kossa. Hon var så söt. Men det var, vi kan väl sitta kvar med mig? För jag tänkte att vi ska spela bingo tillsammans. Vi ska ta fram lite bingolotter åt er också så ni får vara med och spela. Oh, ska ni få lyssna på våra husbanden och spela era musik? Jag måste säga att du har spelat en gång förut när vi var här med Army of Lovers. Nej, jag vägrade spela. Du vägrade spela. Nej, det är I treans bingo drar vi på med ännu mera kontanter. 25 000 kronor till exempel, eller det dubbla, 50 000. Vi dubblar igen, 100 000 kronor direkt på bingobrickan. Och dessutom jackpot-hjulet. Lotta, snurra på! Ja, det är klart jag ska snurra på jackpot-hjulet. Vi ska se om jag har fingrarna i rätt ordning. Vi ska se om det kan bli 500 000. Känns det som vi har lite turdag här idag nämligen. Håll in i tummarna. Kolla! 500 000 kronor, alltså 500 000. Så nu gäller det att hålla ordning på bingobollarna och kolla om ni får bingo på jackpotraden. Då är det 500 000 jag har vunnit. Lycka till, säger jag till allihopa. Här startar vi treans bingo. Det är högsta vinsten. Fattar ni? Då kör vi igång och vi börjar med... Ivar 20, 2-0. Obsession. Det kände jag igen på en gång. 2-0 alltså. Här kommer Olof 64. 6-4. Olof 73, 7-3. Vi kanske kan få se lite olika bilder på era skivomslag här. Ja, det var trevligt. Eller hur? Ja, det var väldigt snyggt. De är snygga, ja. Bertil 4, enkel 4. Jag tycker som jag gjorde det där. Ivar 24, 2-4. Oj, det här blev ju enorma hits. Det gäller att få in med Arna i takt. Det här är så bra. Olof 68, 6-8. Här ser vi första bilden av er. Mm. Det är blågula kläder. Mm. Vad heter den här plattan? Det var sången Saint-Tropez. Mm. Niklas 40, 4-0. Här är randigt. Där Dominika Persinski är kalifornisk russinflicka. Hoppsan. Lite russinpaketen ser hon ut. Ja, Olof 66. 6-6. Hur många år höll ni på tillsammans? Arm & Lovers var kanske 6-7 år ungefär, ska jag säga. Men det var väldigt intensiva år. Ja. Niklas 31. 3-1.
Ja, vi stängde väl butiken 94, va? Ja, 98-94. Ja. Bertil 13, 1-3. Men den här ryska publiken har ju fortsatt vara lojal. Det är ju ingen tillfället att gravitorna sen slår igenom först i Ryssland. Ja, man förstår alltid nästan. Alltid en kvar. Gustav 49, 4-9. Jag älskar ju Ryssland, jag tycker det är helt fantastiskt. Men sen gillar ju de teater, de är mycket mer kultiverade än västerlandet. Niklas, 41, 4-1. Och det gör mig och Blabbers också. För du var med, du stod aldrig på scen, Camilla, men du var med hela tiden på turnén. Jag förvis med kläder och stod med på scen. Ja, ja. Bertil 12, 1-2. Bertil 12 alltså. Och här kommer nästa nummer, det är 36, Niklas 36, 3-6. Gustav 54, 5-4. Ska vi höra vad ni tycker om det här arret? Crucified med barpiano. Ja, det var en ny variant. Musak. Ivar 16, 1-6. Men det går ju att köra med Lovers i hissar uppenbarligen. Ja, alldeles utmärkt. Det duker som hissmusik. Det är väldigt bra som ballad. Snygg musik. Mm. Väldigt fransk. Bertil 3, enkel 3. Jag kollade när jag kollade på era listor om vad ni hade gått bäst. Då visade sig att det landet som ni hade låg mest på listorna. Gustav 58 tar vi, 5-8. Det var Finland. Ja, men det kan jag tänka mig. Mm. Det är halvvägs till Ryssland. Ja, precis. Ryssland inte att de hade topplistor så mycket på den tiden. Det har de ju idag, men det hade de inte då. Olof 72, 7-2. Sen gick det otroligt bra i Tyskland också. Mm. Där och Frankrike. På, turnerade väldigt mycket. Och Frankrike, ja. Gustav 57 tar vi då. Först 58 och sen 57. 57. Sedan har vi då Niklas 35. 3-5. Nu har jag en 4 på jackpot-hjulet. Får jag in den sista, då har jag vunnit en halv miljon. Det hade varit ljuft. Då går jag härifrån. Ska nu komma till mig och se snygga kläder. Olof 71. 7-1. Då får du leda klart programmet ikväll. Hör du det? Ja, det gör jag. Jag sätter på mig ditt hår bara. Ja, sen är jag här. Bertil 1. Det är ingen som ser skillnad på Lotta med det. Här blir det bingo. Ja. Niklas 39. 3-9. Bingo! Se där, trevligt. Risken är att du skulle se ut som Robert Wells istället. Du försökte det. Precis. Där blev det bingo. Vi säger grattis till alla er som fick detta. 099 432 32 är numret som ni ska ringa. Kan bara säga det att ring om ni har fått bingo, därför att vi har alla tre färgfemmer kvar. Så det kan bli härliga vinster på detta. Tack husbandet, vi ger dem en applåd. Härligt där. Och behåll era lotter i näven. Vi har en bilbonus till, en bil till som ska ut. Och det är en Volvo V60 som är värd 40 500 kronor. Då är det 6-siffrigt nummer som gäller, den röda delen här uppe. Ni kikar och ser om ni har rätt siffror. Och har ni då 31 36 84, alltså 31 36 84, så har du vunnit denna Volvo V60. Grattis. Ja, det går fort när man har roligt. Det är trevligt att ni är här allihop. Ja, vi ska tyvärr ta en paus nu igen. Då kan ni passa på att ringa på kontant 12, där ni alltså kan vinna 250 000 kronor. Och kan alla lott med lott ringa. Och telefonnumret är 099 315 70. Vi tar paus, men vi ses alldeles strax. Välkomna tillbaka till studion här i Göteborg. Vi kan väl kika till våra luckor. Det är 4 stycken tagna och vi har 3 färgfemmer kvar som är totalt orörda. Måhända är det nästa telefonör som ska få en sådan. Vi ska se. Hallå, hallå! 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 Hej, vad heter du?
Jag heter Gunnel. Var ringer du från, Gunnel? Vålberg. Vålberg, välkommen, välkommen. Ja, ska vi... Vad sa du? Jag sa välkommen, välkommen. Ja, tack. Ja. Nu ska du få välja lucka du, Gunnel. Då tar jag nummer 9. Nummer 9, vi ska ta markera den. Ska de få göra ordning det här spelet för dig. Vad har du gjort en sån här dag, Gunnel? Ja, jag har varit ute på en lång promenad. Ja, visst har det varit vädret. Strålande väder, eller hur? Ja. Va? Du är aldrig så där så att du brukar spänna på dig långfärdsskridskor och åka sådana saker? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Aldrig. Aldrig? Nej. Då ska du inte göra det nu heller, kan jag säga. För att man, gör man det och inte är van så får man väldigt ont tillbaka. Ja, Gunnel. Förmodligen. Ja. Du, Gunnel, nu kommer din 9. Ja. Och där har vi hjulet. Se där. Hjulet är laddat och klart. Och som du ser då, så, Gunnel, så har vi massa olika vinster. Här har du en resa till Turkiet. Vi har vitvaror, sparresa, LED-TV, weekend i storstad. Och så har du grejer till vardagsrummet. Sen har du kontanter, 100 000 och 10 000 gärna. Då snurrar vi en gång till. Då kör vi! Okej. Gillar du att resa? Nej, inte något värst. Men du, det var ju bra då. Fick du 10 000 kronor och så snurrar vi igen. Va? Snurra igen? Ja, ja visst. 10 000 och så snurrar vi igen. Egentligen ska ju du och jag kunna fortsätta hela programmet. Ja, det blir bra. Det blir bra det. Ja, det är, risken är stor. Jajamän, det blir det snurr igen. Nu har du 20 000. Ja. Det går ju bra det här. Jag blir snurrig i huvudet, kan jag säga. Ja. 20 000 är du uppe i. Titta där, Gunnel. 20 000 kronor och en LED-TV skickar jag till dig. Ja, tack. 42 tum till ett värde av 12 000 kronor. Ja, tack så mycket. Grattis, tack för att du ringde. Tack. Hej då. Hej då. Jag tror jag ska göra som så att jag påminner att det faktiskt bara är en kort tid kvar på kontant-tolvan som ni kan ringa på. Ni vet när vi får spela och kan vinna 250 000. Kort tid kvar bara så att ringa, och 099-315-70 är numret ni ska ringa på detta. Alla med lott kan ringa. Nu ska vi se om vi har en ny telefonör på tråden. Hallå? Ja, hallå ja. Hej, vad heter du? Jag heter Lisbeth Larsson. Och ringer ifrån? Från Mariefred. Välkommen, Liselott. Tack, Lisbeth. Lisbeth. Då ber jag så mycket om ursäkt. Lisbeth, välkommen. Mm, tack. Ska du välja lucka? Jag väljer nummer 4. Nummer 4? Ja, nummer 4, ja. Har du varit ledig idag, Lisbeth? Ja, det har jag varit. Ja, har du haft skönt? Ja, det har varit så fint. Jag hade varit ute med hunden hela dagen. Vad har du för hund? Jag har en belgisk vallhund. Belgisk vallhund? Ja, en Terveren heter den. Ja. Är den busig eller lydig eller...? Den är lite busig för den är bara 11 månader. Ja, det kan jag tänka mig. Det är värsta tonåren då. Ja, precis. Du, Lisbeth, här kommer 4. Ja, fint. Och det blir semesterresa för dig. Åh, oh, vad nattigt. Det gillar du. Fast vi vet ju inte ännu vart du ska få åka, Lisbeth. Ja, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Det blir Thailand, hör du. Thailand? Ja, oj, jajamän. My God, ja. Du ska åka nonstop ner till Thailand och så ska du bo på Karon Beach i en stor bungalow, och det är cabana som gäller. Det är utomhus, jacuzzi, massa fina grejer. Den är alltså värd 35 000 kronor. Åh, vad mysigt. Gratulerar. Tack så hemskt mycket. Tack för att du ringde. Ja, tack. Hej då. Hej. Ja, nu är det ju så att vi har haft våra telefonörer till de som har fått bingo. Men nu är det ju flera stycken som inte har fått bingo, och nu har ni chansen. Vi har alltså, vi har 7 luckor kvar. 2 ska bli era, vi har 3 färgfemmor kvar. Alltså alla ni som inte har fått bingo, 099 315 45 är telefonnumret som ni ska ringa. 099 315 45. Och då har vi fått fram en vinnare som ska få spela på kontant-tolvan. Vi ska se om vi har någon på tråden. Hallå, hallå! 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 Hej, vad heter du? Kjell Kristiansen. Välkommen Kjell, var ringer du ifrån? Jag ringer från Bohus Malmö. Ifrån? Bohus Malmö. Bohus Malmö, det är inte så långt därifrån va? Nej, det ligger uppe vid Smögen.
Okej. Okay. Du, Kjell. Mm. Du vet att nu du kan bli en kvarts miljon rikare nu. Åh, oh, tack så mycket. Ja, vi vet inte ännu. Nej, inte ännu. Nej, inte ännu. Ska vi göra så att vi kikar till tolvan vad vi har för summor? Vi har 10, 20, ja. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 000 gånger 2. Och sen har vi en kvarts miljon. Ja, det vill vi ha. 100 gånger 2 vill vi ha. 100 gånger 2? Vill du inte ha 250 000? Jo, tack. Jo, tack. Gärna det. Då gör vi så här, Kjell, att vi tar och vänder på de här och så blandar vi runt dem. Och ja. Nu finns det istället 12 stycken siffror och en av de här siffrorna ska bli dina. Jag tror jag vill ha 4, du. 4? Ja, tack. Spännande, Kjell. Vi öppnar 4 och ser vad du får för vinst. Ja. 70 000 kronor! Yes. Gratulerar! Tack så hemskt mycket. Ja, tack så jättemycket. Tack för att du ringde. Roligt. Ha det bra. Tack så hemskt mycket. Tackar. Hej då. Tack då. Så mycket. Hej. Märker du vad det bara far ut pengar här? Det är ganska fantastiskt. Det är trevligt, tycker jag. Vi pratade om det förut. Det var Melodifestivaltiden nu. Lasse Stefans har ni skrivit en låt till. Jag och Tim och Ola har återförenats för att skriva en låt till Lasse Stefans. Och sen har jag skrivit en låt också till en tjejtrio som heter Shirley's Angels. Som kommer du varit med på den låten också? Ja, det har jag. Åh, så roligt. Då kommer du tävla i både... Linköping och Malmö kommer jag hänga. Och kommer du vara på plats? Det kommer jag vara. Jag kommer springa omkring i teknikerbåsen här med teknikerna. Och jag kommer tycka det är väldigt skönt att slippa stå på scenen den här gången. Och vara så himla nervös. Ja, jag tycker det är skönt att jobba bakom faktiskt. Jag tycker det är rätt trevligt. Det är ganska mysigt. Mm. Du, av alla dina låtar så har jag faktiskt valt ut en som har blivit min favorit. Och det var en låt som Jerry Williams har sjungit. Vi har bjudit till Louise Gartman från Göteborg för att hon ska få sjunga denna låt. Och lyssna nu när hon kommer här och sjunger It Started With A Love Affair. In July of 62, the moment we met, my summer with you, I'll never forget. I was looking to find
Tusen tack, Louise. Husbandet, helt underbart. Det grejer det, jättebra. Ja, det ska bli sista pausen här ifrån Göteborg. Då kan ni passa på att ringa på frispelet. Som ni vet, ni som inte har fått bingo, 099 315 45 ska ni ringa. Och jag uppmanar er att göra det verkligen, för vi har alla tre färgfemmer kvar. Passa på att göra den i pausen, så sitter vi kvar. Men ni kommer tillbaka. Sista akten från Bingo-studion. Jag står beredd vid luckorna. Vi ska ha två frispelare på tråden. Vi börjar med den första som heter... Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej, vad heter du? Jesper Bladlund. Ringer ifrån? Rimbo, Norrtälje kommun. Välkommen, välkommen Jesper! Tack så mycket. Ja, du. Stämmer det? Ja, det är någon som viskar örat mig. Har du dubbellott? Ja, det står dubbellott på lotten. Så ja. Det är det då. Ja. Du har alltså en dubbelnitlott alltså? Ja, precis. Fantastiskt Jesper, va? Det här, ja, det är härligt. Ja, det här innebär att vad du än väljer nu kommer du få dubbelt upp. Okej. Okay. Ja, bra va? Du kan välja en lucka. Ja, vad tycker vi? Ska vi ta 13 då? Frågar du mig? Mm, nej vi kör 13. Vi tar det, ja. Ja. Du kanske vill att jag ska vara med och bestämma. Är du själv hemma Jesper? Nej, jag har familjen hemma också så. Ja, men de får inte säga vad de tycker, nej. Nej, det är jag som bestämmer här. Då kan vi konstatera... Då var Rolf mycket bättre kan jag säga. Nu tar vi och kollar på 13 nu. Ja, nu kollar vi. Ja. Och vi får fram kvällens första färgfemma! Och Jesper, detta är ju fantastiskt, vet du vad? Va? Nej, det vet jag inte. Nej, men allt du vinner nu på färgfemman kommer du vinna dubbelt, bara så du vet det. Okej. Okay. Då kör vi igång. Då tar vi nummer 9 då. Nummer 9. Mm. Ja, då har du vunnit hemelektronik, 15 000, det vill säga 30 000. Ja, tackar, tackar. Vad vill du ha mer? Sen tar vi 22. 22. Jesper! Ja? Du har vunnit 2 miljoner! Nu vaknar familjen också. Ja, jag vet det. Ja, ja, det är fantastiskt. Vad säger man Jesper? Det är inte klokt. Nej, det är sjukt. Jag hade 7 rätt på V75 igår och då får man det här, så det är jättebra. Ja, det kan man ju lugnt säga. Ja, jag är helt nöjd. Ja. Dubbelnitlott, och det innebär Jesper att vi skickar 30 000 hemelektronik och framförallt skickar vi faktiskt 2 miljoner kronor. Grattis! Åh, tack så mycket. Hej med dig! Ja. Ja. Hej då! Oj, oj, oj. Vilken dag vi har idag, va? 3 miljoner på finalspelet. Nu ska vi se vem som ringer. Hallå? Hallå? Ja, hej. Hej, vad heter du? Leif Söderqvist. Och ringer ifrån? Ifrån Långsele. Välkommen, Leif. Tack. Ja, vi har 2 färgfemmor kvar, det vet du, va? Ja. Du har ingen dubbellott? Nej. Nej. Nu ska du få välja lucka, du. 6. Nummer 6, den har vi här. Du är Långsele? Ja. Ja, då är vi uppe i Västerbotten, va? Nej, i Ångermanland. I Ångermanland är vi. Ja. Börjar du längta efter våren, Leif? Ja, mer än gärna. Mer än gärna, ja. Det kanske kan bli en liten resa, det vet man inte. Vi kollar på sexan. Ja. Du har vunnit 12:an. Ser du? Vad kul, Leif. Ja. Det är det faktiskt så att vi ska ta fram 12 stycken olika vinster. Vi kikar på dem och det finns, vet jag, faktiskt 4 stycken resor. Vi har en till Lanzarote, en till Gran Canaria, Sydafrika och Dubai. Ja. Men sen finns cyklar, det finns mat, det finns en Volvo C30 som du kan vinna. Men då gör vi som vi brukar. Vi tar och flyttar runt dem och så tar vi fram siffrorna istället. Och så får du välja en siffra. Vilken vill du ha?
7. Nu funderar du länge när gjorde du? Ja. 7 blir toppen, den är in, här kommer den. Vitvaror till ett värde av 20 000 kronor. Grattis! Tack, tack. Tack för att du ringde, ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då. Ja hörni, nu är det så här att varje kväll så brukar vi liksom avrunda det hela med att vi väljer en av er som har ringt in under kvällen, en så kallad telefonjoker. Vem detta blir, det vet man aldrig, inte förrän jag bara tar och väljer ett nummer av alla er som har ringt in. Och så slår jag det. Och sen ska ni svara. Det här är väldigt, väldigt spännande. Alla ni som har ringt in under kvällen, det kan vara jag som ringer till er nu. Lillemor. Hej Lillemor, det här var Lotta Engberg. Men hej. Hej. Hur mår du? Jo då, jättebra. Vad bra, vad härligt. Du är våran telefonjoker du. Åh, oh, vad härligt. Kul. Äntligen. Äntligen. Väntar du varje söndag att jag ska ringa? Ja, det är precis. Jag har suttit och väntat här nu i några timmar faktiskt. Är du den som väntar på något, väntar aldrig för länge? För länge. Nej. Helt underbart. Bra. 1, 2, 8, 11 eller 12. Ja, vad ska vi ta? Vi tar ettan. Ettan ska bli din. Ja, tack. Det har varit så spännande. Vi har haft så fantastiskt. Har du kikat på programmet? Jajamensan. Ja. Har du sett? Såg du Färgfemman förut? Ja, så underbart. Vad dubbelmiljon blev det där? Ja, det är helt otroligt. Ja. Jag bara att gratulera. Ja, roligt. Ja, men vi ska få gratulera dig nu snart, Lillemor. Ja, vi hoppas det. Ja, här kommer ettan. Tackar. Och vi ska spränga manken nu! Oj, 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 vad härligt! Vad roligt! Ja, jättekul! Här är det ju väldigt, väldigt bra du. Vi har ju faktiskt en grundvinst som är din, men det kan ju bli mera. Här har vi 25, här har vi 50 och här har vi 100 000 kronor. Fyra nycklar för att ta sig vidare. Det är tre som öppnar det här kassaskåpet, en som förblir det låst. Vilken färg vill du ha? Vi tar röd. Du tar röd? Ja, tack. Då stoppar vi i den nyckeln. Vri runt. Och det var ju alldeles perfekt. 25 000 kronor, du. Åh, härligt. Tack. Men det kan bli 50. Det kan bli 50. Tummarna. Då är det två nycklar som passar. Och två som förblir det låst. Blå, grön, röd eller gul? Vi tar den gula. Den gula. Ja. Jag stoppar i den. Och Lillemor. Ja, spännande. Nej, det var stopp där du. Men Lillemor. Ja, det här var jättehärligt. Ja, 25 000. Tack så jättemycket du. Ja, ha det bra, hej då. Hej då. Hej. Det var Lillemor som var vår telefonjoker ikväll. Hörrni, ta fram era lotter en sista gång därför att vi har ju vår sista chans där ni har chans att vinna. Vi ska börja med att ta fram de 100 kronorna. Det gäller att ha rätt tvåsiffriga nummer och har du då 52, då har du vunnit 100 kronor på din lott. Sen kan du också vinna en ny lott. Då är det andra siffror som gäller, då är det nummer 44. Grattis säger vi om du har vunnit på detta. Och förra veckan så hade vi tre personer som vann 10 000 kronor var. Det var Kristina Hertz från Norrköping. Och sen var det Annika Forsberg från Arneby. Det var roligt. Hennes pappa brukar, eller min pappa brukar läsa Melodikrysset med henne. Och sen Stina Samuelsson från Veddinge. Hon blev riktigt, riktigt glad. Hon precis köpte en ny bil så nu fick hon glädje och kunde köra hur långt som helst. Och den här veckan så har vi givetvis vinster där det handlar om resor till varmare länder. Två vinnare. Den här veckan kan man vinna en resa till Kreta för två personer värd 15 000 kronor. Och alla som har en bingolott är välkomna att ringa. Men då ska man svara rätt på följande fråga. Vilket av följande är en grekisk maträtt? Tror du att det är moussaka? Ring 099 314 01. Tror du att det är lasagne? Ring 099 314 02. Ring in och vinn en resa för två personer till Kreta. Vi drar två vinnare och Lotta ringer själv upp er som vinner. Nästa vecka i Bingolotto. Stor bilspecial. Tjong i ballongen. Vad hittar vi i bilsalongen? Jo, en lång rad splitter nya Volvo-bilar av olika modeller.
C30, V60, S60, V70, XC60, XC70, XC90. Alla står uppställda och körklara i Bilspecialen nästa vecka. Ja visst, det är alltså nästa vecka. Då kommer också Göran Gabrielsson hit. Han är som är imitatör, väldigt, väldigt rolig. Och sen Josefin Glenmark. Och så Magnus Karlsson och hans band Moonray Quintet. Det vill ni inte missa. Har du haft roligt idag, Alexander? Ja, absolut har jag. Blev det som du trodde den här kvällen? Ja, han som smällde till med 2 miljoner för att pricka att V75-man igår respekterar mest av allting. Han förtjänar 2 miljoner extra, tycker jag. Ja, men blev din kväll som du trodde? Ja, det tycker jag absolut. Man bara omgiven av snygga vänner och sina nya trevliga musiker i det nya bandet. Det kunde inte vara bättre. Ja, roligt. Och så dig. Jag trodde jag tillhörde dina snygga vänner, men okej då. Det är snabbt och tunga nu. Här ska du få en bransch-biljett. Varsågod. Varsågod. Och så ska du också få ett hedersdiplom. Där du, eller hedersprenumerant ska du få bli. Om du har spelat bingolotto för första gången idag, ja, så kan du fortsätta. Och jag var bättre än Anders Borg, eller hur? Du var mycket bättre än Anders Borg. Det var det enda som betyder något för mig. Ja, det är jättebra. En stor applåd till Alexander, tack så jättemycket. Och alla gäster, tack Gravitonas, lycka till. För det i Ryssland. Tack Jean-Pierre, tack Camilla och Jan-Ove. Vi hoppas det går jättebra med dina barnbarn och dina 3 miljoner. Tack så mycket för ikväll. Ha det bra. Sveriges största sällskapsspel som stödjer din lokala klubb eller förening. Bingolotto presenterades av Volvo personbilar, Fritidsresor, dagarna du minns, Mio, möbler och heminredning, och Audio Video, hemelektronik med personlig service.